Jämvikt, exempel med stång och rep. Man har ett rep med längd S som håller fast en stång med längd L med massa M. Och Den är homogen. Hade den inte stått i uppgiften så hade vi antagit den ändå. På samma sätt, det står inte om repet är elastiskt eller inte. Då antar vi det antaget är inte är det. Väggen är glatt. Smooth. Alltså ingen friktion. I jämvikt, vad är det här avståndet? Givet S och L. Så Som lärare på en mekanikkurs så älskar man sådana uppgifter. Det är väldigt lite information men på något sätt så kan man räkna ut H. Men en del studenter känner sig borttappade när det inte är några siffror. Så varför inte hitta på några rimliga siffror och så räknar du på det och sen kanske du kan generalisera det. Så vad ska vi frilägga? Ringen, repet eller stången? Ja, vi antar att repet har försumbar massa så vi frilägger stången. Den ser ut så och det är klart Mg. Om den är så är det precis i mitten. Så vi sätter ut L halva här. Så sätter vi ut en okänd vinkel, kallar den täta. Och MG var vår enda volymskraft som verkar på avstånd. Så nu går vi runt konturen och ser om någon kontaktkraft. Ja, här borta så drar ju spännkraften från repet. Ska det vara något kraftmoment här? Tänk efter ett ögonblick. Nej, det här repet är ju inte stelt i sidled. Så den här upphängningen kommer inte upp här något kraftmoment i jämvikt i den här punkten. Så sätter vi ut en okänd vinkel här. Kallar den Fi. Fortsätter efter konturen, ingenting trycker sidan. Och Här borta så trycker väggen, annars finns det ingen chans att vara jämvikt emot komposanten i x-led. här. Så Vi sätter en normal kraft i punkten A. Och kan vi kalla den. Och nu är frågan, ska det vara friktionskraft utefter väggen eller inte? Och Svaret är nej. Så Nu är friläggningen med utsatta krafter klar. Och Vi börjar skriva upp jämviktsekvationerna utifrån vår friläggning. Så Summan av x-komponenterna av krafterna är Na plus om vi tar ditåt. Mg har ingen x-komposant. T har en negativ x-komposant. Så det är sin av någon vinkel. Det är inte fi för vi jobbar inte med ett konalsystem efter stången. Vi hade kunnat göra det. Men nu har jag valt x-led. Så då måste vi veta hela den här vinkeln. och Då brukar jag rita en liten geometrisk figur på sidan om och inte kladda in den i den här friläggningen. För det blir väldigt trångt. Så vi ritar t här så kan vi sträcka eller skugga mg här borta. Och då ser vi att den här vinkeln här är ju angiven som teta. Det betyder att den här vinkeln, om den här är rät, måste vara 90 minus teta. Så nu ser vi att totala vinkeln här är 90 minus teta plus phi. Det visar sig lite enklare att göra en annan geometriskt upplägg. Som att ta theta här, vad är då den här totala vinkeln här emellan? Jo, den är också theta. Så det betyder att den här vinkeln här är theta minus phi. Så vi tar theta och så drar vi bort phi. då får vi theta minus phi. Och Sinus av den här vinkeln gånger den här hypotenusan blir den här kateten som är den vi är ute efter. Så då blir det blir teta minus fi här. Det är lika med noll. I y-led, om vi väljer plus uppåt så har vi minus mg. Och vad ska det nu vara för t? Utifrån det argumentet borde vi ganska lätt kunna se att det ska vara någonting med cos av den här vinkeln. Det ska det vara plus eller minus? Har vi valt plus upp, och den här komponenten är upp. Så den här biten är t, cos, av den här vinkeln. Det ska vara lika med noll för jämvikt. Nu har vi ställt upp kraft-jämvikten. i Kring vilken punkt ska vi nu ta moment-jämvikt? i Ja, Det är valfritt i två dimensioner. Jag tänker välja punkt A här. Men En tumregel är att välja en punkt där det är många okända krafter. Den och den punkten är lika i den synpunkten. Medan massan betraktas som given. Ur det perspektivet är det mindre klokt att ta momentet här. Så Jag tar momentet i A. Så momentet av Na i A är noll. Mg då kan vi ta och del den i en som är vinkelrät mot stången och hjälper till att dra. Och en som är utefter stången och inte hjälper till att dra. så här. Och Den som hjälper till att dra, alltså den som försöker vrida, det är den här komposanten Sin täta. Hävarmen är L halva. Och Det var ju plus för att det är plus medurs kring punkten A. Medans T, den har också en komponent utefter som inte hjälper till till kraftmomentet. Den komponent här uppe och den längden kan vi se här. Den är tsinfi. Det är minus för att den här drar så. Det drar moturs kring a. Och här varmen är, från a till den här angreppspunkten. Som är väsentligen hela stången. Man kan ju oroa sig för att det avstår mellan lilla hålet och här men det var ju inte angivet i uppgiften så det försummar vi. Så nu är vi klara. Det här är våra jämviktsekvationer. Det är kraftjämvikt och momentjämvikt. Och som vanligt så ska vi ha alla tre med i redovisningen. Och nu när vi har gjort det några gånger vi kan börja koppla det till vår linjära algebra. Det här är ett linjärt ekvationssystem med tre ekvationer. Hur många obekanta är det? Och det är inte så tydligt när vi inte har siffror. Så vi får tänka efter lite. Na är okänd, det var inte given. T är okänd, de här vinklarna är okända. M är känd, G är känd. Och L betraktar vi som givet. Så räknar vi okända så ser vi att det verkar vara fyra okända. Na, T, täta och fi. Det är bara tre ekvationer. Så vi kommer inte kunna lösa det här. Vi kan som bäst lösa ut tre av dem, till exempel vi ser de här första tre, uttryckt i till exempel fi. Men det kommer att räcka för att besvara den här frågan. Vi skulle bara uttrycka det här i de andra sakerna. här. Sen kan vi observera att ena frågas inte efter och den förekommer bara i den här ekvationen. Det försvann ju här bortifrån, eftersom vi tog momentet, i dess angreppspunkt. Så vi kan ignorera den här första ekvationen. Så numrerar vi härifrån istället. Så det är ekvation 1 och 2. Och från den här ekvationen kan vi direkt lösa ut spännkraften t. Det blir mg genom cosinus av skillnaden i de här två vinklarna. och Då kan vi stoppa in det i tvåan. Spännkraften här. får vi den här ekvationen. Så vi kommer kunna göra en förenkling här. vi flyttar upp den lite. Så ser du att vi kan stryka mg och vi kan stryka l. Så då har vi kvar en ekvation som relaterar teta och fi. Som är alltså rent geometrisk. Men det ser lurigt ut att kunna lösa ut någonting här. Om vi ska kunna relatera sinus av theta och sinus av fi så ska vi kunna bryta ut någonting här ser det ut som. Och det är perfekt för sinussatsen. Så om vi ritar upp vår lilla figur vi nyss hade här igen. Så försöker vi pricka in de här vinklarna i ursprungliga figuren så det är lite lättare att se. Då är den där vinkeln är samma som den här. Den vinkeln är den. Och fi var ju den här vinkeln. Så vi kan direkt se härifrån att sinussatsen säger att sinus fi genom motstående längd h är lika med sinus av den här blå vinkeln här delat med motstående s. Men sinus av den här, blå, den här blå är 180 grader minus täta och sinus av 180 grader minus en vinkel är samma som sinus av vinkeln. Är du inte med på det så rita upp en enhetscirkel och kolla att sinus av 180 minus vinkeln är lika med sinus av vinkeln. Då ser vi att det här uttrycket, kan vi flytta upp h hit så får vi sinus fi är h delat med s gånger sinustäta. Då kan vi stryka sinus sinustäta i bägge termerna. Då får vi bara kvar en halv minus h genom s, så har vi kvar det här cosinus. Lika med noll. Så vi kan lösa ut cosinusen som är okänd i termer av h som vi är ute efter och s. Så vår momentjämviktsekvation när vi stoppar in spännkraften ger oss den här geometriska relationen. Så vad betyder den här egentligen? Så Man kan göra en liten anteckning att ja, det här var intressant men nu fokuserar vi på vad var svaret. Här ser vi att h det är ju hela den här längden minus den här längden. Men hela den här längden det är ju s hypotenusa, cosinus av den här vinkeln. Så drar vi bort y för att få h. Men nu händer något mystiskt. Om vi stoppar in det här uttrycket där. Ser vi att s tar det här ut sig. Så får vi bara kvar 2h-y. Nu kan vi flytta över y till vänsterledet och flytta över h till högerledet. Då får vi att h är lika med y när vi har jämvikt. Det vill säga att det här avståndet är lika stort som det här avståndet. Mellan en punkt på väggen och där den här stången tar slut. Så om vi går tillbaka till det här. Då kan man börja fundera i efterhand. Kunde vi ha sett det här på något sätt? Så Kostyrens av den här vinkeln är närliggande genom hypotenusan. Så det syns redan här egentligen om man tittar lite. Att de här två längderna är lika stora om det totalen ska vara två gånger den ena längden. Det här är fortfarande inte riktigt explicit som svar. För y var ju inte något som var givet i uppgiften. Men när man övar ska man inte haka upp sig för mycket för att snabba sig fram till svaret. Utan fundera på, det är egentligen det här som är insikten här. Som är att den här är bara jämvikt när den är lutad så att det är lika långt härifrån till ringen. Som från härifrån till punkten som är alldeles innanför slutpunkten på stången. Men i alla fall, nu måste vi få något svar. Så att H var lika med Y. Och vi ser att Y är lika med L, cos teta. Vi kan lite framåtsynt kvadrera det. Så cos² kvadrat är ju 1 minus sin kvadrat. Och sin theta, det kan vi försöka lista ut för att det är det här avståndet delat på hypotenusan L. För den här vinkeln θ. Vad hjälper det? Jo, det här avståndet är ju också en katet i den här triangeln. Så Sinus av den här vinkeln är ju x genom s. Så eftersom x förekommer i båda ställena här så kan vi uttrycka sinus teta som s gånger det här delat med l. Så stoppar vi in det. Sinus teta är s gånger den här sinus av den här vinkeln istället delat med l. L-kvadrat som stod framför tar nu ut sig med det här l där nere. Och så har vi bara s-kvadrat sin-kvadrat. Men vi hade ju det här uttrycket för cosinus. Så nu tar vi den igen. Och nu vet vi vad det här är gånger det först ut den här första termen. Då får vi l kvadrat minus s kvadrat. Och Det här var ju, om vi går tillbaka, 2h genom s. Så 2h genom s i kvadrat är 4h kvadrat genom s kvadrat. Men det stod ett s kvadrat här framför och de tar ut sig. Så det blir bara så här. Nu kan vi flytta över h kvadrat till högerledet. Då får vi 3 h kvadrat. Flyttar de här till vänsterledet. Så blir det så här. Så det här är svaret. Det finns jättemånga olika sätt att komma fram till det här svaret. Jag har valt en blandning av sätt här. Men det här var inte alls nödvändigtvis det mest Effektiva. Faktum är att man ska kunna gå tillbaka och fråga sig Går det att få det här på något mer direkt sätt? Jag lite på Vi valde ju momentjämvikt i den här punkten. Om du väljer en punkt där två av våra tre krafter skär och tar moment momentjämvikt kring den då måste den sista kraften, Mg, också skära den här punkten. Annars så skulle den skapa ett nettomoment som inte går att ta ut av flera flerkraft. Vi hade bara tre krafter. Från det argumentet ser vi att den här punkten måste vara precis ovanför masscentrum. Och Det ger den väsentliga geometriska informationen som är fångad i den här ekvationen. Prova gärna att göra uppgiften igen och ta momenten kring en punkt som är här. Det är viktigt att gå tillbaka till den ursprungliga bilden. Undra, kan verkligen en sån här stång balansera mot en glatt vägg? Ja, man får som känsla att det känns inte så stabilt där, så även om det kan vara jämvikt. Om jag skulle putta lite på den, skulle den inte glida då? I verkligheten finns det skillnad på stabil och instabil jämvikt. Men det återkommer till kapitel 11. Och sen Egentligen så finns det väl antagligen någon friktion utefter den här väggen. Men Friktion återkommer jag till senare.